I det här avsnittet ska vi höra hur Saab Team Sweden Dressage tänker kring hur man är och vill vara som person, både i relation till sig själv och andra. Hur påverkar det ens förutsättningar för att må bra och lyckas? Kommunikationen till sig själv är oerhört viktigt för att skapa känslor. Till exempel, och när jag vaknar på morgonen, har jag en vänlig röst eller en elak röst, eller efter träning eller innan träning, så kommer rösten och hur jag kommunicerar och vilka bilder jag ser påverka mina tillstånd hela tiden. Hur ser ryttarnas optimala tillstånd ut? Och hur förstärker man positiva tillstånd och egenskaper? Ett konkret tips till exempel i kommunikation till sig själv kan vara att man byter ut ordet jag måste rida till att jag vill rida, eller jag måste vinna eller till jag vill vinna. Till också säga vad är det jag ska lära mig idag? Att börja ställa nya bra frågor till sig själv tror jag är väsentligt. Och framförallt ordet lära. Vad vill jag lära mig? För att plocka fram ryttarnas goda egenskaper så gäller det att ta vara på de moment och de tillfällen när de verkligen haft en bra känsla. Ryttares personliga egenskaper och välmående är viktigt, men också förmågan att skapa optimalt tillstånd. Mitt optimala tillstånd, det tror jag det är egentligen alla gånger när jag får en good feeling. Alltså när jag mår bra, jag mår väldigt bra. Jag tror alltid att du måste må bra först själv för att hjälpa andra. Så mitt good feeling-stadium är egentligen till vardagen, när jag är hemma i min trygghet. Ja, det gäller ju att bygga på de positiva sakerna som ryttarna har. Att man försöker ju förstärka dem och så får man jobba med dem som ska förbättras. Så att man inte blir för kritisk. Men lite självkritisk måste man vara, annars så blir det inte bättre. För att utvecklas som person och ryttare är det viktigt att ha koll på vad man kan förbättra. Ryttarna i Saab Team Sweden Dressage är väl medvetna om vad de behöver jobba med. Det jag behöver jobba på som ryttare är att hitta rätt tillstånd i de riktigt stora finalerna internationellt. Jag behöver fortfarande lära mig väldigt mycket som ryttare. Och framförallt skulle det kanske vara att fine-tuna min teknik. Det finns flera saker som jag behöver jobba på. Men mest är det mitt självförtroende. Och det är en ständig pågående process. Som ryttare behöver jag jobba med att inte vara rädd för att misslyckas. Jag tror att jag måste jobba med liksom att inte deppa ner mig, att jag vågar komma igen snabbare. Att inte alltid går som jag vill. Det tror jag är så jättesvårt, för jag tänker liksom, fasen, allting ska gå precis som jag vill, men det gör det naturligtvis inte i livet. Så det tror jag är saker som jag måste jobba med själv. För att lyckas under hård konkurrens så handlar det oftast om att fokusera på sina styrkor för att hamna i rätt tillstånd, må bra och kunna utvecklas. Mina styrkor som ryttare är att jag har väldigt bra sits och att jag har ett väldigt bra fokus. Jag försöker hålla mig väldigt ödmjuk. Jag är ganska starkt mentalt enligt mig själv. Och att jag och hästen brukar vara ett väldigt bra team. Mina styrkor som ryttare är att jag är väldigt positiv, engagerad och motiverad. Däremot behöver jag jobba lite grann på att ta motgångar lite bättre. Och det gör jag genom att försöka skilja på min person och min prestation. Hur en ryttare är som människa, både mot sig själv och andra, kommer påverka förutsättningarna att lyckas. Jag är ingen sån här som liksom är avundsjuk, utan jag tycker om att dela med mig. Jag tycker om att prata med andra människor. Jag tycker det är jättekul när jag har kliniker eller kurser och ser hur folk inspireras. Det tror jag är min stora styrka. Jag är väldigt noggrann, jag är omtänksam och jag bryr mig om att alla i mitt lag ska må bra och kunna prestera bra och vill göra det bästa för dem, att de ska ha de bästa förutsättningarna. För att lyckas så tror jag att en ryttare måste vara motiverad, engagerad, du måste brinna, du måste vilja kämpa och du får aldrig ge upp. En ryttares personliga egenskaper spelar stor roll. Det är det som avgör hur väl de tar hand om sig själva och hur väl de lyckas utveckla sig själva och motivera sig själva till att fortsätta arbeta med personlig utveckling. Vilka personliga egenskaper behövs egentligen? Ryttarens personliga egenskaper är otroligt viktiga, speciellt i och med att hålla på med en annan levande varelse än häst. Så just den här känslan för djuret och samhörigheten, det är det viktigaste. Jag tror att mina främsta personliga egenskaper är att jag har för det första mycket tålamod, men jag har också ett enormt utbyte att sitta och pyssla och försöka lösa och hitta nya vägar och hitta nya sätt att göra det. Så att jag är lite outtröttlig där. Det tror jag är en bra egenskap att ha när man är dressyrryttare. Här är några bra knep som Saab Team Sweden Dressage använder i vardagen.
I nästa del av den här serien får vi höra hur Saab Team Sweden Dressage jobbar med sitt tillstånd och hur man mår för tillfället.